Ja, jeg har en underbar utsikt fra balkongen. Halva stan och havet. Över vid stolpen. Så ser havet. Så här, det är ganska lugnt nu på förmiddagen. Många är nere på stranden nu. Så där, så att det... Här brukar de ha nattklubb, dans och lite annat grejer. Så kan man köpa riktig sprit och riktig öl. Till humana priser. Starköl 36 kronor. Det är bra pris. Ja, så tar vi en sväng förbi den där och så tittar vi här på poolen. Alla har gått ner på stranden. Det är inte så många som är vid poolen på dagen så här. Lite mer på kvällen. Det är några, jag kan ju inte förgripa hur de kan, muslimer, helt svartklädda, svettas inte de också. Det tycker jag är väldigt märkligt. Ja, det ser ut så här. Det här var inget lyxhotell, men för priset så är det acceptabelt. Ja, det var ingen höjdarmat, men man äter mätt och man håller sig frisk och... Och där, och det är baren som har gått på dagen. Ja, vi kan ju gå in och titta. Ja, det är min balkong. Jättefin, stor och fin balkong. Nu har jag ju inget städat. Jag har lite hoppsor, men jag står länge ner. Två bäddsoffer. Jag kan bjuda in mycket folk. Och sen har jag tv och kaffe och te och hur mycket man vill. Ja, så får jag till och med blommor har jag fått idag. Det var förresten, det var igår. Här är min säng, det är ingen nybäddat, men de kommer väl att städa idag. Det är absolut vad man behöver för en pensionär. Ja, så har min toan och duschen här. Inget märkvärdigt, men så ser det ut.